politiska situationer. Det är klart man ska vara orolig. Alltså det här är ingen lek. Och dörrarna stängde. Bör man tänka på att ta sig därifrån? Jag tycker att det är ett stort antal gubbar som finns, eller gummor, kan uppträda i grupp. Att så småningom ta sig i land någonstans och ta bussen till Stockholm för att sen ta sig hem till Ryssland.